Nu ska du få höra historien om vad som hände när Mr. Bean åkte till Los Angeles för att titta på Whistlers mor, och du kan själv följa med i din bok. När du hör den här signalen, då vet du att det är dags att vända blad. Då börjar vi. Personalen på National Gallery i London satt och diskuterade. De diskuterade om vad de skulle göra med den värsta av alla de anställda, nämligen Mr. Bean. Vi borde faktiskt avskeda honom, sa en av personalen, och det hade naturligtvis sina skäl. Mr. Bean hade till uppgift att vakta tavlorna på museet. Men eftersom inget hände började det bli långtråkigt för honom, och mer än 100 gånger hade man hittat honom sovandes på golvet. Att avskeda honom var hela personalens dröm. Men museichefen ville ha kvar honom och alla i personalen blev förfärade. Personalen fick veta att en rik välgörare hade skänkt en stor summa pengar till Griersons konstmuseum i Los Angeles för att kunna köpa tillbaka tavlan Whistlers mor från Paris, och att museichefen George Grierson ville ha en konstexpert för att närvara vid avteckningen. Vilket tillfälle! Personalen såg plötsligt sin stora chans att bli av med Mr. Bean, åtminstone för ett tag. Så man kontaktade Grierson Gallery i Los Angeles och talade om saken, och Mr. Bean tyckte att det skulle bli ett roligt äventyr. Men det visade sig senare bli större än han hade trott. En av personalen på Grierson Gallery, David Langley, erbjöd sig att låta Mr. Bean bo hemma hos honom och hans familj. Men hans fru Allison ville inte höra talas om det. Så när Mr. Bean satt och gjorde grimaser framför kameran som skulle göra foton till hans pass hemma i England, hade Allison sagt till sin man: det finns ett uttryck i det här landet och det lyder "över min döda kropp". Men David lyssnade inte på henne. Det blir kul, sa han. Resan till Los Angeles blev fylld av katastrofer. När Mr. Bean satt på flyget försökte han roa en åksjuk pojke genom att blåsa upp en påse och smälla den över ansiktet på en farbror som sov. Smällen blev svag, men när Mr. Bean inte såg spydde pojken i en åksjuke påse. Och innan pojken visste ordet av hade Mr. Bean tagit den använda påsen ifrån honom, blåst upp den och smält den över den sovande farbrorn, vilket slutade med en kladdig olycka. När planet hade landat gick Mr. Bean genom folkmassan och fick plötsligt syn på några poliser med pistoler i bältet. Han tänkte spela tuff och låtsades att ta fram en pistol ur rockfickan. Men när poliserna såg det fick han bråttom och sprang fort därifrån. Lystring! Sa en av poliserna i polisradion. Vi jagar en beväpnad man! Plötsligt var Mr. Bean omringad av poliser som riktade sina pistoler mot honom. Lägg ditt vapen på golvet och ta 3 steg tillbaka! Sa en av poliserna. Och när Mr. Bean formade sin hand till en pistol och poliserna såg att det inte fanns något riktigt vapen, sa en av dem: men det här är ju sjukt! Till slut kom Mr. Bean fram till familjen Langleys hus och David presenterade honom för sin fru Allison, dotter Jennifer och son Kevin. Mr. Bean visade hur han kunde kasta upp en godisbit i luften och fånga den med munnen. Men Allison sa åt David att Mr. Bean inte fick stanna. Till och med marsianer har blivit förvisade från Mars bara för att de var konstiga, hade Allison sagt. Men David ville att hon skulle ge honom en chans. Hon gick motvilligt med på det. Men när Mr. Bean av misstag hade förstört en tavla bestämde sig Allison för att bo hos sin mamma medan Mr. Bean fortfarande var i huset. Och hon tog barnen med sig. David visade Mr. Bean det stora konstmuseet som han jobbade på, Grierson Gallery. Innan Mr. Bean fick träffa museichefen och
tala om planer för tavlan Whistlers mor behövde han gå på toaletten. Men när han skulle spola händerna i handfatet råkade han blöta ner byxorna så det såg ut som om han hade gjort på sig. Och på det sättet kunde han ju inte träffa främmande människor. Han försökte torka byxorna men pappret i behållaren tog genast slut. Så han tog en broschyr från ett bord i korridoren och dolde den våta fläcken på byxorna med den. När de träffade George Grierson fick Mr. Bean veta att han skulle hålla ett tal när tavlan väl var avtäckt. Ett tal? Det hade han inte planerat. Sedan ville Grierson prata lite privat med David och då ställde sig Mr. Bean framför en golvfläkt för att bli av med den våta fläcken på byxorna. Och när fläcken inte syntes mer ville han stolt visa att byxorna var helt torra. När det var dags att gå hem igen sa Grierson till David: avteckningen av Whistlers mor är en väldigt viktig händelse här i museet och jag hoppas att Mr. Bean sköter sig väl. Senare samma vecka gick David och Mr. Bean till ett nöjesfält, vilket var Mr. Beans egen idé, och han såg attraktionen Mardrömsfärden. Den ville han gärna åka. Men när han väl åkte den och stolarna alla satt på åkte runt tyckte han att det var tråkigt. Det gick inte fort nog tyckte han. Men alla andra var roade. När de gick därifrån fick Mr. Bean syn på kontrollrummet och han sa åt David att köpa en biljett till. Det blir roligare andra gången, sa han. För han hade en plan att ändra hastigheten på attraktionen. Sagt och gjort. Vid den andra åkturen for stolarna runt i en hastighet som annars inte var tillåten. David skrek i panik. Alla ramlade av stolarna men Mr. Bean var bara road. Samma kväll skulle David och Mr. Bean laga till en rejäl middag. Men David ville inte höra talas om att de bara skulle äta enbart en lök eller bara två korvar. Men han blev inte särskilt förskräckt förrän Mr. Bean tog fram den stora kalkonen. Nej, sa David. Den ska vi ha på tacksägelsedagen. Allison slår ihjäl mig. Men när han insåg att det inte fanns något annat i skafferiet gick han med på att äta kalkon till middag. Tyvärr fanns det ett problem och det var att den skulle ta flera timmar att tillaga. Inte nödvändigtvis, sa Mr. Bean som hade en alternativ lösning. Nämligen att ha den i mikrovågsugnen. Men ett visst besvär lyckades båda två suva in den stora kalkonen i mikrovågsugnen som inte var avsedd för något så stort. Och medan de väntade på att den skulle bli klar satte Mr. Bean på sig en kockmöxa. Gjord av tidningspapper och serverade lökringar med tandpetare i som en sorts aptitretare. Och när äggklockan ringde betydde det att kalkonen var färdig. Men när Mr. Bean skyndade sig till köket för att ta ut kalkonen kom en rejäl explosion. Kalkonen och mikrovågsugnen flög i bitar över hela köket. Och Mr. Beans hemgjorda kockmössa rallade över golvet. Tidigt på morgonen satte David igång duschen och väntade på att vattnet skulle bli varmt. Medan han väntade satt han på sängen och funderade på hur den nya dagen skulle bli. Sedan klädde han av sig och steg in i duschen. Men då skrek han högt. Han var inte ensam i duschen. När han inte såg hade Mr. Bean smugit sig in i den. Och nu stod de och trängdes då telefonen plötsligt ringde. Mr. Bean svarade. Tjena Mr. Grierson, sa Mr. Bean. Söker ni David? Ja, han står här i duschen med mig. David ryckte åt sig luren. Han var irriterad först, men när Grierson talade om att Whistlers mor hade kommit till museet blev han glad igen. Och efter duschningen åkte han och Mr. Bean raka vägen till Grierson Gallery. När de var framme fick de båda se originalet av den gamla tavlan Whistlers mor som var målad av James McNeill Whistler 1871. Snygg ram, sa Mr. Bean. Grierson och David lämnade Mr. Bean ensam med talen för att han skulle få inspiration till sitt tal, det som han inte hade planerat. Men det var ett stort misstag. När Mr. Bean beskådade tavlan blåste han bort lite damm från ramen. Men han fick damm i näsan och nös på tavlan. Han försökte torka bort det rinnande snoret från tavlan med en näsduk som han tog upp ur fickan.
men till sin fasa hade Whistles mor fått blott tusch i ansiktet. En tuschpenna hade läckt i Mr. Beans ficka och runnit ut på näsduken och han fick panik. Han tog ner tavlan från väggen, gömde den under en duk och gick in i en verkstad där han trodde att han kunde hitta något som kunde ta bort tuschet. Han hittade en behållare med lösningsmedel i en hylla, tog några droppar på en servett och såg till sin lycka och lättnad att det blå tuschet försvann ur ansiktet på Whistlers mor och porträttet såg fint och snyggt ut igen som om ingenting hade hänt. Glad och lycklig ställde Mr. Bean tillbaka lösningsmedlet i hyllan igen, men när han vände sig om förvandlades hans lättnad och glädje till skräck och panik. Lösningsmedlet var så starkt att det hade fått färgen i ansiktet på Whistlers mor att börja bubbla. Och när Mr. Bean försökte torka bort färgbubblorna försvann hela ansiktet, ja hela huvudet på Whistlers mor. Det var verkligen en katastrof. Var är tavlan? Undrade David då han såg att tavlan inte längre hängde på sin plats och Mr. Bean tvingades visa vad han hade ställt till med. Han hade även ritat dit ett nytt ansikte med pennan där Whistlers mors gamla ansikte hade suttit. Men om Mr. Bean var förtvivlad var David hysterisk. Jag hamnar i en dödscell med Butch McDick och Mr. Grierson får veta det här, sa han, men som tur var kunde de låsa in tavlan så att ingen kunde se den i dess nuvarande tillstånd. Samma kväll fick David svårt att sova och Mr. Bean kunde inte sova alls. Han satt i köket och drack mjölk med ett sugrör direkt ur förpackningen och undrade hur det skulle gå för David när hemligheten var avslöjad. Men plötsligt fick han en idé. När David äntligen hade somnat smög sig Mr. Bean ut ur huset och tog sig till Grierson Gallery som en tjuv i natten. Han skulle se till att David inte behövde hamna i en dödscell med Butch McDick om han fick bestämma. Han hällde laxermedel i nattvaktens kaffe så att han kunde arbeta ostört. Och när vakten drack sitt kaffe och fick bråttom till toaletten passade Mr. Bean på att ta bort originalmålningen av Whistlers mor från dess ram och ersätta den med en affisch. Sedan låt han in tavlan igen, gömde originalet och smög sig tillbaka till familjen Langleys hus igen utan att någon hade märkt något. På morgonen var David skräckslagen för det var idag som Whistlers mor skulle avtäckas, men Mr. Bean var på ett strålande humör. David visste inte hur Mr. Bean kunde vara så lugn och avslappnad efter det hemska som hade hänt. När de satt i bilen ville inte David prata. Han grubblade över en bra förklaring till varför tavlan var förstörd. Och när Mr. Bean stoppade in bilens cigaretttänder i näsan tänkte han: det finns ingen gud. General Newton anlände till Grierson Gallery. Det var han som betalade för att Whistlers mor skulle köpa tillbaka från Paris. Och nu ville han se konstverket i Amerika igen. Jag är egentligen ingen konstälskare, sa han. Jag kan inte ens se skillnad mellan Picasso och en biolycka. Men jag står inte ut med att fransmännen äger en sån förnän målning. Så därför har jag låtit köpa tillbaka den. Nu händer det, tänkte David när tavlan skulle avtäckas. Men hans nervositet blev till lycka när han såg att Whistlers mor var sig själv igen. Det är en affisch, viskade Mr. Bean. Så var det dags för Mr. Beans tal och eftersom han inte hade något förberett bestämde sig för att improvisera medan han talade. Det första man kan säga om tavlan är att den är mycket stor, sa Mr. Bean. För om den var mikroskopisk liten kunde man ju inte se den. Och konstnären var helt medveten om att tanten som han målade var något han älskade högt. Även om det såg ut som en kroknäst gammal kossa som sitter på en kaktus. Hans tal var inte det mest perfekta, men han fick applåder när talet var slut. Plötsligt kände David en hand på sin axel och till sin fasa var det självaste polischefen som stod där.
David Langley, sa polischefen allvarligt. Jag måste tala med dig. David blev kall inombords. Han var helt säker på att polischefen visste om allt med tavlan. Jag är inte här för någon tavla, sa polischefen. Det är din dotter. Hon har råkat ut för en motorcykelolycka. Äventyret med tavlan var över, men nu kom ett allvarligare äventyr. David skyndade till sjukhuset och sa åt Mr. Bean att stanna kvar i väntrummet. Om du bara håller dig stilla kan ingenting hända, sa David. Jag måste ta hand om min familj nu. Jennifer låg med slutna ögon på en sjuksäng helt orörlig och hennes familj var förstås orolig. Men när ingen såg hade en doktor tappat sitt stetoskop och när Mr. Bean tog upp det och satte det på sig trodde en förbipasserade sjuksköterska att han var en riktig doktor. Mr. Bean fördes in i en operationssal för kirurgi och upptäckte att det var polischefen som behövde opereras. Han hade blivit skjuten i bröstet när David var på väg till sjukhuset och nu försökte man hitta kulan. Läkarna fick meddelande om en annan döende patient och lät Mr. Bean arbeta ensam. Han såg inte kulan men så tog han upp en karamell ur fickan, slängde upp den i luften och försökte fånga den med munnen. Men den studsade på munskyddet och ner i patientens kropp. Mr. Bean var fokuserad på att få tillbaka karamellen, men när han stoppade ner handen i patientens öppnade kropp hittade han den inte. Han hittade kulan istället. Efteråt hittade han karamellen och stoppade tillbaka kulan där han hittade den. Han tänkte överraska läkarna. När läkarna kom tillbaka drog han upp kulan och polischefen var räddad. David fick syn på Mr. Bean som han nu inte kände igen på grund av läkarklädseln och bad honom titta till hans dotter. Mr. Bean ruskade Jennifer för att få henne att vakna. Upp och hoppa, frukosten är klar, sa han. När det inte funkade gömde han sig, hoppade fram och försökte skrämma henne. Men så fick han syn på en defibrillator som kunde komma till användning. Men han handskades med den på fel sätt och han flög upp i luften och rakt ner på Jennifer som genast blev klarvaken. David och Allison var lättade över att deras dotter hade klarat sig och när Allison fick veta att det var Mr. Bean som hade räddat henne såg hon honom med nya ögon. Visst var Mr. Bean en katastrofernas konung, men hans knasigheter kunde till och med rädda livet på folk även om det inte gjordes medvetet. Som tack fick Mr. Bean stanna en vecka till hos familjen Langley. Den sista veckan hos familjen Langley blev mindre katastrofal men inte helt utan knas från Mr. Beans sida. När de var ute och åkte bil var det en fräck motorcyklist som lurade i Mr. Bean att man kunde säga hej då genom att peka långfinger. Och Kevin fick en kostym som fick honom att se ut som en mindre kopia av Mr. Bean. Sedan fick Mr. Bean en klädsel som fick honom att likna en större kopia av Kevin. Det har varit väldigt surrealistiskt, sa David med skratt när Mr. Bean åkte hem igen. Och när Mr. Bean var hemma i sin lägenhet i England igen tittade han på alla de fotografier som han tagit under sin vistelse i Los Angeles. Men vad ingen visste var att originalet av Whistlers mor hängde på väggen hos Mr. Bean och hade fått ett nytt ansikte. På Grierson Gallery hängde bara en affisch. Det är en hemlighet som stannar mellan David Langley och Mr. Bean.